Ulf Seimer, Induo, var en av våra första föredragshållare i SSMV. Tror det var ungefär 2010. Och vi pratade video och sociala medier. Välkommen Ulf, kul att du kunde vara med på det här viset på vårt jubileum. Tack så jättemycket, Bengt. Tack. Ulf Seimer heter jag, jobbar på Induo och den 30 mars är det dags för webbinar på SSMV. Kommer prata om sociala medier i B2B och med lite fokus på video och bruksvideo. Ni har jobbat vidare på samma sätt som ni gjorde innan, ni har utvecklat det. Var tycker du att du har lärt dig de åren som har gått sedan dess? På vilket sätt har du lärt dig om användningen av sociala medier och video, tycker du? Man lär sig genom att använda sociala medier vilka typer av kanaler som fungerar och hur kanalerna fungerar. I början då när jag var med 2010, då tror jag att det här med sociala medier var så pass nytt att man kanske fokuserade ganska mycket på tekniken och att man i början i alla fall jobbade med att publicera samma sak på samma sätt fast i olika kanaler. Nu tycker jag att man får se vilka kanaler man får bäst återkoppling i, vilka kanaler som funkar bäst för olika typer utav budskap och sen sprida sina nyheter och budskap lite granna i de kanalerna, dels där kunderna finns och sen försöka att sprida den typ utav nyhet som passar i respektive kanal. Och sen får man också tänka till att fokusera på ett par stycken och inte fokusera för brett i för många kanaler. Huvudspåret för oss är väl fortfarande egentligen vårt nyhetsrum där mesta av våran publicering sker och där vi använder oss utav YouTube som ett bra publiceringsverktyg för video. LinkedIn använder vi, men vi använder det inte för flitigt. Det känns som att det vänder sig ändå mot professionella användare. Vi vill inte på något sätt spamma ut för mycket heller, utan det gäller att vara selektiv och välja vad man berättar och hur man berättar det. Och LinkedIn känner jag spontant att det är en mer professionell nivå. Man berättar kanske om epokgörande saker eller milstolpar. Medan vi använder Facebook då som kanske att kommunicera lite mer avslappnat och ja, lyfta andra nyheter. Så det känns som att jag utgår snarare ifrån vilken typ av händelse det är jag vill kommunicera och sen så väljer jag kanalen utifrån det. Så att jag väljer Facebook i vissa fall och LinkedIn i andra fall. Ni jobbade ju på den tiden väldigt mycket med video. Och det var väl en av huvudpunkterna i det du pratade om var just bruksvideo. Hur ser ni på intern videoproduktion idag? Jobbar ni på samma sätt? Har ni förändrat det? Vad är era lärdomar? Vi jobbar väldigt mycket med video idag, fortfarande. Jag gjorde någon slags statistiksammanställning i förra veckan på det här för ett annat ändamål och jag kan se att vi har ungefär, om vi säger att vi skulle ha en säljare som pratade om våra produkter 8 timmar per dag. Om vi säger att videon motsvaras utav en säljare som kommunicerar om våra produkter, då skulle den här säljaren behöva jobba 37 veckor om året, 8 timmar om dagen för att komma upp i den visningstiden som vi har på YouTube. Så att jag kan säga att vi har väl nästan en heltidstjänst som står och pratar på produkter framför kameran om man ska se det så. Vi har väl försökt att förfina tekniken och göra, vad ska jag säga, professionell bruksvideo på ett sätt. Vi har jobbat med ljussättning och sånt, men vi har fortfarande, om vi skulle säga att inköpspriset för våra kameror och vår utrustning här hamnar kanske på en 8-9 000 kronor allt som allt. Och det är liksom den nivån som vi har ambitionen att hänga kvar på. Har ni kvar era metallgalgar och diffusionsfilter av inslagsplast? Det här är våra väldigt exklusiva filmstrålkastare då, en halogenlampa med 500 watt i. Lite galgar från kemtvätten, lite byggplast från
Nej, men vi köpte en green screen på Kjell & Company. Den kostar 1 000 spänn ungefär. Då kan man få vilken bakgrund man vill. Och sen har vi har faktiskt hembyggda belysningar fortfarande, men nu utgår de ifrån lågenergilampor och lite mer professionella diffusionsgrejer. Men visst, det finns gör det själv element som svarta pappersbitar som får ljuset att falla rätt och sådär. Sattel Easy Proof, ett IP69K klassat radiomodem. IP69K innebär inte bara att modemet är vatten- och dammtätt. Det innebär också att man kan spola det med till exempel en högtryckstvätt. Det är en otroligt välanvänd första kontaktvägen för ganska många, och det svarar på många frågor och ger fortfarande ett bra intryck av företaget, så att det fyller absolut sitt syfte, och det finns ingen ambition för oss alls att dra ner på takten, utan så mycket vi kan och hinner så jobbar vi med video framöver också. Mm, bra. Jag funderar lite på det här med att när vi började med sociala medier så var det var så nytt och det var så en disruptivt sätt att kommunicera. Det ändrade allt. Yeah. Är det så att vi på något sätt har gått tillbaka? Att idag snarare har vi fått en syntes av gammal kommunikation och ny kommunikation, och vi kanske ska sluta tala sociala medier och snarare acceptera eller se att socialitet är viktigt i alla former av kommunikation, och det här har färgat av sig. Vad säger de som sa? Ja, alltså jag tror att du är inne på rätt spår, för att på något sätt man pratar om sociala medier som webb 2.0. Jag tror att man ska nog inte se det så mycket som sociala medier, för i början så var det väldigt mycket så att om någon kastade ur sig en fråga på Twitter så var det väldigt snabb respons och många människor som agerade och reagerade, och jag tror att det där har tagit ett steg tillbaka på ett sätt, så att ja, jag tror att man ska se, jag ser det som webbanvändning, och sen så ser jag det som olika plattformar för internet, och ja, med olika syften helt enkelt. Facebook fyller ett syfte, LinkedIn ett annat och Twitter ett tredje, men den här vad ska jag säga, nybyggarandan som rådde 2010, den kanske har mattats av något, tycker jag. Mm. Ja, men bra. Jättespännande, Ulf, att få höra dina erfarenheter under de år som har gått. Vi har blivit gamla, eller? Eller också kan man säga att utvecklingen gått snabbt, så vi är inte speciellt gamla ändå. Mm. Utvecklingen har gått snabbare än vad vi har åldrat. Ja, men det är härligt. Vad bra. Vi ska fortsätta att diskutera sociala medier under vårt jubileum, och då får vi in vad du har sagt också. Tack så hemskt mycket. Jättebra. Tack. Ha det så gott.